Hej och välkomna tillbaka till Mona i Sweden Garage. Håkan heter jag och idag ska vi göra någonting lite speciellt. Lite på begäran faktiskt. Det är nämligen så här, jag har fått en förfrågan om att visa upp min hoj lite mer i detalj. Och jag tänkte jag ska ta och göra det. Det är ju så att jag byggde en shopper här för ett tag sedan som gick rätt så bra på utställningarna. Det har väl vunnit de utställningar jag har varit på faktiskt. Det är jäkligt häftigt. Och sen har jag varit med i en del tidningar och så vidare. Men nu tänkte jag att ni ska få se den hojen lite närmare. Och även se hur den gick till när den byggdes. Hojen är ju full i väldigt mycket speciella detaljer. Och jag höll på i rätt många år och fila på mycket speciella, ja, handgjorda grejer på den där hojen. Så att jag ska visa lite grann hur det gick till när jag byggde den hojen. Och så ska vi visa hojen lite på närmare håll. Ja, där är hojen jag byggt, som sagt. Varit på Elmia och Norrtälje bland annat, vunnit båda. Stäven Strängnäs var jag vann. Norrtälje måste jag erkänna slår högst. En del känner nog inte till det, men de många tror att jag är först och främst en bilbyggare. Men jag började faktiskt med bara hojar. Redan som liten grabb så var det bara motorcyklar som gällde. Så att, ja. I många år har man ju liksom gått och drömt sedan man började bygga saker att Norrtälje vinna det vore ju kanonhäftigt och nu har jag alltså lyckats med det. Så det känns ju fantastiskt att få stå överst på pallen där så att säga. Det var en dröm ihop med många andra byggare som har fått gjort det så att ja. En liten plit från Avesta lyckas med det också faktiskt. Men som sagt. Det här bygget började gro i min hjärna för ganska många år sedan. Jag har haft mycket hojar men jag har liksom aldrig byggt någon hoj där jag har verkligen byggt som jag har velat. All in så att säga. De faktiska planerna att faktiskt skrida till verket skedde för ungefär 6-7 år sedan. Och då var det någonting helt annat än det som står här. Det började nämligen så att jag fick en idé om att bygga vad jag kallar för en swap meet hoj. Alltså en hoj som skulle vara byggd med grejer som jag hittade på Swapmeet. Tanken var också faktiskt, jag sa till och med vid något tillfälle att det skulle bli en hoj som jag skulle kunna luta mot ett träd. Det blev inte riktigt så som vi ser. Men historien går som så att det var faktiskt planen. Och jag köpte faktiskt en ram, en sån här 70-tals fjädringsram. Sen åkte jag till Peder på Hogtech, en god vän. Han hjälpte mig att steloperera den där. Jag köpte en framgaffel. Fick tag på någon hjul och planen gick väl lite som det var tänkt att jag köpte grejer på Swapmeet och till slut hade jag ett rullande chassi stod på hjul, jag hade ingen drivlina. Men jag började på att banka på en oljetank och bensintank och sådana grejer, jag gör ju mycket grejer själv. Sen när det kom till drivlina så upptäckte jag ju ganska snart att jag vill ju ha en panhead, helst. Jag tycker det är snyggaste motorn, sorry alla knucklefans, jag gillar panhead. Men jag upptäckte snart att en gammal sån, oftast i dåligt skick, kostar ungefär samma sak som knark. Så att jag insåg att det bästa alternativet var att köpa en ny. För det i slutändan var ungefär samma pengar. Och jag har inte tanken att bygga, tanken var aldrig att bygga liksom någon true old school hoj liksom så. Så att det brydde jag inte i att det skulle vara nytt. Lång historia kort så gjorde jag en deal med Peder igen. Han har ju källor på det där så jag köpte en motor genom han. Sen trillade jag över en växellåda och en trans som faktiskt var nya i kartong. Fast jag köpte av en kille som hade köpt fel eller vad han har gjort för någonting. Så där stod jag till slut med en komplett ny drivlina. Med ett gammalt chassi. Och so far so good. Planen gick vidare. Då hade jag ju en driftsäker drivlina tänkte jag. Men sen hände det andra saker. Det som hände då var att jag hade haft en softtail som jag hade åkt på som jag hade bytt åt mig som inte riktigt var min stil. Det var jättebrett bakdäck och massa örnar och fjädrar och skit. Höll jag på att säga. Nej men i alla fall inte min stil på hojen riktigt. Den var frän och funkar bra men det var inte riktigt min grej så jag sålde den. Och sen dök den här blåa skapelsen som står bakom mig upp.
En gammal strut med schysst stil på. Lite saker jag har ändrat på den där, men i princip är den som när jag köpte den. Den dök upp till salu. Pengarna var rätt. Jag och en god vän åkte till Mariefred eller söder om Mälaren i alla fall. Hämtade den där hos en kille som heter Östen som håller på mycket med hojar. Bra brukshoj. Lite gammal stil och så vidare. Och jag är jättenöjd och åkte hem. Nu har jag en bra brukshoj att åka på, så rullade jag in den i garaget. Ställde den bredvid mitt pågående projekt. Tog två steg tillbaka och upptäckte att oh shit. Det var ju precis samma stil på hojen. Eller samma linjer i alla fall. Samma förlängning, samma räkning så att säga. Samma förlängning på gaffan. Det där är ungefär 6 tum förlängt och lite uträkat. Exakt samma grejer var det på det nya chassit. Så att jag insåg ju där och då att jag kan inte bygga en hoj till med exakt samma stuk. Så att det var ju bara att slå sig ner och fundera, vad gör jag nu? Och med den där nya drivlinan så börjar ju tanken gro lite grann där att ja, ska jag verkligen bygga en slit- och slänghoj så att säga? Det lockade ju faktiskt fortfarande, men jag kom ändå fram till att nej, nu säljer jag det här chassit. Så att jag plockade ur drivlinan igen, tog det där rullande chassit, satte ut annons på det och sålde det. Sen beställde jag en ny ram från Peder på Hogtech. Jag ringde till Benna på Tolles och beställde en 16 tum förlängd gaffel. En deras Midglide som är 215 cc. Inte den smalaste och inte den bredaste, utan jag tycker det passar väldigt bra på en sån här. Den här är 16 tum förlängd som sagt. Med de linjerna som är på den här hojen tycker jag det passar perfekt med den där lite halvsmala gaffeln. Det var ju som sagt var flång nya grejer. Då beställde jag hem färgbanor, ekersatser och ett nytt nav bak. Fram sitter det enda som är begagnat på hela hojen. Där sitter ett Sportster nav från enkelskiva som jag har svarvat om en massa och bearbetat naturligtvis. Det är ett aluminiumnav, så det var ju bara svarva och polera om. Det är det enda som är begagnat på hela hojen. Så att där någonstans så spårar det ur rätt ordentligt. Jag hade ju alltid haft idén om att göra mycket speciella detaljer på hojen. Och det drog ju igång ganska på en gång. Oljetank, bensintank, knackade naturligtvis i plåt. Jag gör ju mycket plåtarbete och jag ville ha lite speciella detaljer med de här pressningarna och grejerna. Och det var inte helt enkelt att få till, men det vart bra till slut tycker jag. Och tanklocket är ett Moon spin-off naturligtvis. Bakskärmen är faktiskt ett ämne som jag bara har format om. Och sen gjorde jag en sadel som är tvåbottnad kan man säga. Det, för att få till den där rostfria kanten så var jag tvungen att först bygga en sadelbotten som har den rostfria kanten ditsvetsad. Och sen göra en sadelbotten till som är itryckt i den för att man ska kunna klä den. Och det löste ju Sybo på ett väldigt snyggt sätt. Han gjorde det där enligt min krångliga plan med att det skulle vara pipstoppat och så vidare, men inga sömmar i övrigt. Sen gick jag vidare med massa handgjorda detaljer. Jag fick ju för mig att det skulle finnas ett litet tema i vissa detaljer som man kan hänröra till mina rötter som hotrodbyggare. Och det var ju det här med I-beam-grejerna som ser gjutna ut. Jag har alltså gjort skärmstag, fotpinnar. Så styrfäste och övre motorfäste är gjort med en I-beam-profil som ser gjuten ut. Men det är det inte. Utan det här är plåtgrejer, alltså stålbitar som är smidda och omknackade och hopsvetsade. Och sen har jag kört med en sån här trycklustiven nålhacka invändigt i de här för att få till den här lite råa gjutna ytan. Och sen slipat av utsidan igen. Och sen har Dala Krom i Borlänge kromat och gjort ett fantastiskt bra jobb på det. Så att de detaljerna tycker jag är coola. Och mycket av de där detaljerna var det som drev det här bygget. Och efter en detalj så vill man ju göra en till. Och så blev det mer och så blev det mer. Och sen ja. Sen var det ju bara löpa linan ut. Sen var det ju inte bättre när jag vände mig till lackeraren Håkan Lindberg. Och han hade en hel del kreativa förslag. Eller jag ska vara ärlig, så fick han väldigt mycket att säga till om. Jag åkte över med grejerna till han och sa egentligen bara att jag vill ha hojen vinröd, guld eller åt det hållet i nyanserna. Och jag gillar ju när det blir mycket flake och såna här grejer, lite 60-tals lackering. Och inte lacka bort de här tredimensionella grejerna som är på tank, oljetank så att säga. I och med att jag har gjort de här tredimensionella grejerna i tanken och oljetanken så kan man ju inte lacka bort det så att det inte syns.
Och Håkan fattar ju grejen, han bygger jättefina hojar själv, så att vi har fortfarande inte lyckats lista ut hur han har gjort de här tunna svarta outlinesen på flammorna, för de är så tunna så att det kan inte vara pensel, ja, jag vet inte. I sådana fall använder han ett hårstrå. Han gjorde ett fantastiskt jobb, och när jag fick tillbaka grejerna från han, ja, då insåg jag själv att det var ju bara att höja ribban ännu lite till. Så att ja, projektet spårade som sagt var ur, och sen fortsatte det väl på den urspårningen. Och en detalj som jag tycker är jätteviktig på en hoj, så är ju avgasrören. Piporna på en kopper, det är lite do or die tycker jag på en hoj. Det kan förstöra en hel hoj och det kan göra en hel hoj. Jag ville ha korta, fartiga rör, men jag ville ha en hel del detaljer i dem. Och jag hade ju sett hur många gör de här ripplade piporna med räfflor som går liksom radiellt. Som man i princip kan stoppa in i en sickofall och så köra en rilla runt röret som plockar ur det igen. Eftersom alla andra har det så vill ju inte jag ha det, utan då fick jag för mig den här galna idén att jag skulle ha en längsgående pressning i ett rör. Och hur gör man då det? Jo, det gör man på följande vis. Jag tillverkade ett verktyg i min Pullmax där jag kunde stoppa i en rörhalva. Jag har alltså kapat rören i längsled i två halvor. Och sen har jag kört den ena i pressverktyget i Pullmaxen för att få till den här pressningen. Och sen har jag svetsat ihop röret igen. Men jag vill ju även få till en övergång mellan den här bakre biten som är pressning i och den främre biten som är lite grannare. Och jag kom fram till att jag ville ha en övergång som var ungefär en diameterskillnad på ungefär 8-10 mm. Problemet var bara att när jag gjorde den här pressningen och kapade isär röret och svetsade ihop det igen, så är det ju så att även om jag körde med 1 mm kapskiva så blir det ju ändå två snitt, plus att det blir en pressning i som skär material alltså. Alltså både snitten och pressningen skär ju material, vilket påverkar diametern ganska mycket. Så när jag hade köpt rör som var ungefär 9-10 mm i diameterskillnad, kapat isär de grövre och kört pressning och svetsat ihop dem igen, så var det nästan samma diameter som de främre. Med andra ord så fick jag alltså räkna ut att jag var tvungen att ta lite mer än hälften från två rör och så svetsa ihop det. För att efter kapning och svetsning och pressning hamna på den ytterdiametern jag ville vara på. Så att det blev lite fnulande och krånglande där innan jag fick till det där. Men ja, skam den som ger sig. Och sen fick jag ju till de här lite snygga övergångarna då, så att jag fick till en skulpterad snygg grej på det där tyckte jag. Det ska ju vara de här detaljerna. Och sen har ju pressningen fortsätter ju ner runt ändarna på utsläpparna där också. Och det är rundjärn som är ditsvettat och slipat. Men som sagt, har man fått för sig en idé så lär man ju försöka löpa linan ut, eller hur? Och göra det ordentligt. Så att det gjorde jag, och jag har väl minst 50 timmar i de där avgaspiperna. Det blev mycket slipning och grejer och pyssel på dem där innan jag fick till det. Men jag blev väldigt nöjd till slut. Sen fick jag ju för mig en annan idé. Och det är ju det här med att jag vill inte ha några hydrauliska behållare uppe på styret. Det löste jag genom att leta på speciella vajrar som faktiskt kommer från BMX, tävlingscyklar. En normal vajer har ju ett hölje som är lindat, en lindad ståltråd som är sen inplastad. Det gör att höljet kan faktiskt flexa lite grann, alltså bli hopkomprimerat lite grann. Men de här speciella BMX-vajrarna, de har stående vajrar, alltså stående stålpinnar så att säga, i vajerns längsled, som gör att de är helt stumma. Så därför kan jag ha sådär tunna vajrar och det funkar ändå. De vajrarna går ju ner genom ramen och kommer ut under växellådan där det sitter två slavcylindrar. Och de slavcylindrarna går det ju hydrauliska ledningar ifrån då. En till koppling, till hydrauliska kopplingsskavern, och en som går genom ramen fram till främre bromsoket. Det är ISR-bromsar både fram och bak, sexkolvs. I ärlighetens namn ska jag erkänna att den främre bromsen har jag lite problem med att få upp tryck till fram. Det bromsar, men det bromsar lite för lite, så att det där måste jag göra någonting åt. Men så är det ibland när man bygger custom. Det är trial by error som det heter. Och ja, vi får se om jag får till det där på ett riktigt bra sätt. För att hojen ska ju naturligtvis användas. Man bygger saker med hjul för att de ska rulla, eller hur? Så att det där ska lösas, och sen ska väl hojen ut på vägen. Så att
Så ser det ut och så gick det till när en vinnarshopper föddes. Jag hade ju inga förhoppningar att det skulle bli en sån showvinnare, men ja, idag kan jag vara väldigt nöjd och inkasserat några priser i alla fall. Så att jag får tacka för att ni tittar och hoppas ni såg någonting som ni gillar. Och har ni några frågor och funderingar så är det som vanligt, bara kommentera på kommentarerna här nere. Och glöm inte att prenumerera så kommer det fler fräna projekt. Det kanske kommer någon mer hoj, vem vet. Man har ju alltid nya funderingar i bakhuvudet. Jag har lite funderingar på att kanske uppdatera den blå, men samtidigt är det som bra brukshoj så att kan nog vara så att den får vara i stora. Men man vet ju aldrig. Kanske börjar klia i fingrarna någon dag. Vi får se. Framtiden får utvisa.